Hej på er! Nu så är det så att jag står och sminkar mig. Det är lördag den 18 maj. Och jag har jobbat idag och nyss duschat. Jag blir så jävla svettig på jobbet så att jag duschar alltid när jag kommer hem. Så nu gjorde jag det. Och sen så gjorde jag en till grej i duschen. Jag tog i en toning i mitt hår, eller typ någon sån här färgbomb i mitt hår. Så att jag vet inte riktigt hur jag kommer se ut nu när jag kommer släppa ut det här. Och det roliga är att jag är jävligt stressad nu. För att min låtsaspappa och min bror kommer och hämtar mig och Linus för vi ska äta lite. Eftersom att jag typ bor hemma hos Linus nu så träffar inte jag dem alls typ. Så då är det mysigt att hitta på någonting så vi ska åka och äta. Så att jag tog en sån här brun färg, vart nu den tog vägen. Den här bruna färgen tog jag i mitt hår. Och det står att det är en lätt rödbrun kastanjeton. Så vi får väl se hur fan det här blir. Jag har inte sett själv, jag vet bara att det såg jävligt rött ut när jag hade satt i det. Och nu bara se hur det blir. Det kommer, alltså det här är ju en färg som går ur sen, så att det är inte hela världen. Men vi ska på bilträff idag också i Halsta. Så att det får ni följa med på. Så det kommer bli kul att vlogga. Men vad var jag tänkte säga? Jag hade ju sett lite kul ut ifall jag kom dit med rött hår. För då är jag verkligen en Volvo-raggare. Så det återstår ju att se hur jag kommer gå idag. Men jag vågar inte ta ut den här håret än. Jag tänkte att jag ska sminka basen. Och sen så ska jag sätta på mig kläder och sen så ska jag ta ut det här i håret. Så jag får väl hoppas på att det blir bra. Medan jag ändå pratar med er så kan jag ju också säga att jag har börjat få upp intresset för Musical.ly. Nej, så heter det ju inte alls. Det heter ju TikTok. Heter det nu. Oj, gammal jag. Ja, så att vill ni följa mig där så heter jag Amanda Westgren. Jag tänker bara säga att det är liksom ingenting seriöst överhuvudtaget. Utan det är bara för att det är så jävla kul. De blir så jävla glada. Alltså det är, för jag sitter och skrattar åt mina egna videos. Då vet man ju att det är liksom någonting som är fel. Så nu ska jag byta om då. Nu är jag klar med basen. Sminkningen är klar nu och min låtsaspappa och min lillebror är här nu. Så jag tänkte ta ut den här. Ja. Alltså det blev inte så stor skillnad. Jag är inte så här jätteblond nu. Det ser jätteorange ut i kameran. Men vi får se sen när jag har torkat helt. Men nu så ska vi åka och äta i alla fall. Så det blir gott. Sitter vi och äter. De tycker jag är jättepinsam, men ja. Så det är knappt på folk, ja. Det är knappt på folk, nej. Mm. Gud vad gott. Tog jag lite sushi som jag ska smaka. Vad tycker vi om det då? Nu kanske ni ser lite bättre på håret att det är lite orange. Ja. Men jag tyckte faktiskt om det. Alltså, det blev ju lite annorlunda. Så det är ju kul. Men nu har vi i alla fall kommit hem. Och klockan är hur mycket? Den är 18.06. 18.06. Så att bilträffen börjar 19 typ. Men vi vill inte vara där precis 19. Så vi får se. Linus vill så att vi ska åka dit till 19 då. Men vi åt ju mat på Erikslund. Och sen så åkte vi till Eko. Och det är hårfärg. Den kostade 20 spänn. Och det här är 107 silverblond. Så då köpte jag 2 stycken förpackningar och sådana. För 40 spänn blev det då. Ja, och sen gick vi in på Biltema för Adams kompis skulle ha något skit. Så ja. Men nu är vi i alla fall hemma så nu ska vi bara vila en stund och sen så ska vi åka. Alltså jag vill ju försöka visa er hur hårfärgen blev men alltså det syns ju inte riktigt i kameran. Men det är som frän. Alltså det ser mer gult och orange ut på kameran. Men det ser ut som en bättre bild i... Alltså, men vad fan kan du ha fokus på mig?
Nej, nu tar hon fönstret, hallå. Ja. Jag snackar med kameran, Linus. Provar, oj, nu ser ni. Vad tycker ni då? Det är lite olika nyanser i hela håret. Jag tycker det är jävligt fränt. Men, ja. Så att jag ska ta i den där när jag ska duscha nästa gång också. Så att håret blir som jag vill ha det. Eller ja, alltså jag ville typ ha det så här. Eller alltså, det var inte meningen att jag skulle ha någon jävla hårfärg eller någonting. Men alltså det blev lite snyggt med en liten förändring liksom. Men nu så ska jag... Ja, vad ska jag göra? Jag ska bara gå och ta lite puder i ansiktet. Och sen så ska vi åka. Jag har precis redigerat klart en video också. Ja, så jag ska bara vänta på att den ska ladda upp. Så ska jag försöka ladda upp den på YouTube sen. Gud, nu ser ni ju mitt hår! Och jävla tjat om det håret. Ja men förlåt. Ja, i alla fall ja. Nu så är vi på väg till Halsta bilträffen och det är jävligt varmt här inne så jag måste dra ner rutan. Konstigt, det är 22 grader. Shit, sorry baby. Nu så är vi i alla fall på väg och det ska bli så jävla kul. Jag ser ut så här i håret. Okej, jag ska sluta tjata Linus på kjuren. Men då drar vi då. Ska vi se hur mycket jag vloggar den här gången på bilträffen. För det vet jag att jag har en dålig kapacitet av att göra. Alltså, ser ni vad mycket människor? Nu jävlar ska vi gå dit, Felicia! Vad vi ska göra. Linus vill inte åka hem. Jag vill inte heller åka hem. Men vi har ju typ sett allting nu och alla börjar dra sig hemåt. Så att jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Hej på er, nu är det faktiskt söndag. Och ja, jag har jobbat. Jävligt varmt i bilen. Och nu så ska vi åka till min lilla syster Johanna. Hennes hopptävling. Ridhopptävling. Ja, så ska vi åka till nu. Nu, ja, jag körde ju sönder Linus bil. Hej, där. Ja. Backspegeln här. Ja. Och sen här. Fan. Nej. Ja, skitsamma. Ja, skitsamma. Nu i alla fall är vi på listallet och Johanna är här så att vi ska vänta då. Ja, så vi ska, pappa kommer hem till oss och vi vet inte riktigt vart vi ska gå, men ja. Vad skulle jag kolla på? Minidumpar. Ja, jävla fint. Men vad fan, nu ringer någon igen. Ja, stänger. Vart pappa. Hallå? Ja, jag ser ju inte. Hallå? Ja, hallå? Ja, vart är du? Ja, vi står där.
Jävla fin då. Det ryker. Den är het. Nu så är vi klara här. Ja, så nu så ska vi åka och äta pizza. Ni är svikat, men vi ska åka och äta pizza. Mm. Mm. Såklart så ska vi äta pizza nu. Så jag tog kebabtallrik och Linus tog en nässvamp på. Mm, vad gott. Så nu sitter vi här då. Nu är klockan läggdags och vi ska faktiskt gå och lägga oss. Men tack för att ni kollade på den här vloggen, så syns vi igen i nästa video. Ja. Ha det så jättebra. Hej då. Hej då.